Tidigare idag när jag och testade ljudet här så träffade jag en tjej som heter Adela. Och frågade henne, kan du Linda Bengtzings del i den här låten? Och sa ja. Jag vet att hon är ganska nervös, så att, jag tycker att vi ger en stor applåd här. Så vi ser vad det är någonstans. Där kommer du. Underbart. Här får du en krav också. Känns det nervös? Mm, nej. Okej, då ska vi köra värsta slagen tillsammans. Vi frågar, är ni med? Ja! Katarina Holm, är ni med? Ja! Då kör vi! Och så är lite händer i luften. Slog igenom med Främling! Kom igen, nu kör vi!